God morgon och välkomna till en ny vlogg i mitt nya liv, skulle man kunna säga. Jag sitter och gör i ordning mig lite grann för jag ska alldeles strax iväg. Men det här är liksom min första vlogg i min nya vardag. För först gick jag liksom i skolan och sen så har det varit sommarlov typ. Och nu har jag liksom en ny vardag eftersom att jag tog studenten och helt plötsligt ska liksom bestämma över mitt eget liv. Så att välkomna. Sådär då, nu är jag på väg till tåget. Men alltså såhär, när blev det vinter? Jag har liksom på mig, ja, jag går och äter en banan, en täckjacka. Och det är liksom iskallt typ. Hallå? Kan vi få tillbaka sommaren, tack? Alltså såhär, hösten är jättemysig. Men det behöver ju inte liksom bli vinter på en gång. För så känner jag nu. Att det, alltså det skippade liksom hösten. Det blev liksom vinter. Okej, sådär. Klockan har blivit 10:44. Och jag har haft mitt besök. Entréplan. Ja. Jag var faktiskt hos en psykolog. Jag har väl mått lite sådär på sistone. Men nu tar vi tag i det. Och se till att vi börjar må lite bättre, helt enkelt. Men jag ska käka lunch med en kompis. Men hon jobbar så att hon har lunch om typ en timme ungefär. Så jag tror att jag ska gå lite på stan. Jag vill kolla på en jacka på Zara. Okej, nu har vi fått in våran mat här på Greasy Spoon. Vi har lite blåbärspannkakor, vi har en granola bowl, vi har en avokadomacka, juice, kaffe och Amanda! Sådär då, nu har jag käkat med Amanda. Om ni undrar vad det är som låter så köps jag en jacka och en mössa på Zara som jag kan visa när jag kommer hem. Men nu så ska jag möta upp min kusin lite snabbt, säg hej, hon är hundvakt. Så det ska bli lite hundgos här på stan. Och sen ska jag börja röra mig hemåt för jag skulle behöva jobba lite. Och jag känner att jag behöver liksom komma hem och sätta mig och göra det. Jag försökte ta fram datorn där på Greasy Spoon där vi käkade. Men jag vet inte, jag kunde bara inte fokusera typ. Oj oj oj, nu höll jag på att snubbla. Nu är jag hemma igen. Det har typ blivit kväll. Jag fastnade med min kusin och lilla boben. Så att, ja. Klockan är liksom 17:45. Där försvann den dagen. Men hörni, jag ska visa vad jag har köpt. Jag köpte en jacka på Zara. Den här. Tyckte den var fett snygg och skön. Det är såhär mocka eller vad man ska säga här på utsidan. Och sen är det en så här, lurvig här i. Superduper mysig. Och sen även den här mössan hittade jag på Zara. Så det var ju perfekt. Det har ju liksom verkligen blivit kallt nu. Så jag kände att jag behövde lite varmare kläder. Men som sagt, klockan har blivit väldigt mycket. Så jag ska faktiskt bara käka middag och sticka iväg på min träning. Och sen måste jag sova för att jag jobbar superduper tid imorgon. Så jag tänker att vi hörs imorgon eller på torsdag. God morgon. Det är 2 dagar senare och det är inte morgon faktiskt. Klockan är 12:30. Men jag tänker att ni ska få se hur en riktig dag i mitt liv kan se ut. Ja, jag vaknade inte på så bra humör som ni ser. Nej, men så här.
Jag tog ju studenten i våras och sen så har jag varit lite ledig i somras, lite jobbat. Och nu börjar liksom hösten och livet börjar på riktigt. Så att som det ser ut nu så jobbar jag 3 dagar i veckan ungefär. Måndagar, onsdagar och fredagar. Och sen på tisdagar och torsdagar så är jag ledig. Och sen har jag ju träningar med cheerleadingen och tränar lite själv och sådär också. Men min plan har varit att på tisdagar och torsdagar så vill jag liksom jobba med YouTube och mina sociala medier på heltid liksom. För att jag har ju aldrig riktigt kunnat göra det eftersom att jag har gått i skolan. Så YouTube har alltid bara fått vara liksom någonting på sidan av. Men som typ alla jag känner får när man har tagit studenten, så känner man lite så här: vad gör jag nu? Eller liksom, vad ska jag göra med mitt liv? För att även om jag har en plan så blir det ändå inte som man har tänkt sig. Alltså typ som idag, klockan är 12:30 och det enda jag har gjort är att sova och typ, ja, åt precis lite frukost. För att jag låg liksom i sängen i typ 2 timmar och ville inte gå upp ur sängen. När jag igår kväll hade planerat att jag skulle ha en superproduktiv dag och hinna med jättemycket saker och göra en superintressant vlogg för er och ja, så blev det ju liksom inte. Och då blir jag på ännu sämre humör för att jag känner liksom prestationsångest, att jag måste göra bra videos och att jag måste faktiskt jobba och typ vara duktig på de dagarna som jag faktiskt är ledig. För att för en gångs skull så har jag fått chansen att liksom lägga tid på YouTube och så utnyttjar jag inte den tiden typ. Så att ja, de senaste veckorna så har jag bara känt mig helt lost typ. Jag vet inte vad jag ska göra nu när jag liksom har friheten över mitt eget liv. För det är alltid någon som har bestämt att så här, du ska gå i skolan. Och då gör man det. Men nu får jag göra precis vad jag vill. Och det är fan läskigt. Och konstigt. Men med det sagt så vill jag också ha eran hjälp. För nu kommer jag ha 2 dagar i veckan där jag bara kan lägga tid på er. Jag kan liksom filma content till er, jag kan redigera, jag kan snacka med er mer och liksom faktiskt få göra det som jag tycker är så kul. Så att jag undrar ju såklart liksom hur ni vill att jag ska spendera den här tiden. Vad vill ni se här på YouTube? Är det någonting ni vill att jag ska ändra på? Är det någonting liksom i mina andra sociala medier med liksom Instagram eller TikTok, eller någonting sånt som ni vill ha mer eller mindre av, eller vad vill ni? Det här är verkligen era chans att påverka mitt jobb och det som ni ser i era kanaler. Har ni några videoförslag? Har ni liksom bara önskemål eller synpunkter? Så snälla, kommentera här eller skriv till mig på Instagram. Men nu är klockan då 12:30 och jag har som sagt vaknat på helt fel sida och vill egentligen bara ge upp på den här dagen. Allt jag hade velat idag är att lägga mig i sängen, kolla på serier och äta chips. Och jag tänker att jag ska göra det också, men lite senare idag, för det är viktigt att lyssna på sitt hjärta. Men jag har lite små saker som jag måste göra idag. Bland annat typ städa mitt rum. Det är absolut inte mega stökigt, men jag måste alltid ha det städat runt omkring mig för att må bra typ. Alltså så här, är mitt rum stökigt så betyder det att mitt liv är stökigt. Förstår ni vad jag menar? Så att ja, det ligger lite grejer här, ligger lite grejer här, lite grejer här, här. Här hänger en massa kläder. Här har jag tryckt in kläder. Alltså så här, om jag inte orkar lägga tillbaka det så bara trycka in det där. Sen kan vi gå bort här till mitt badrum. Ja. När jag tränar på kvällen så vill jag gå och lägga mig. Så då bara kastar jag mina kläder här när jag ska duscha. Och sen går jag och sover. Thought I met you at the wrong time. Then you caught me on that one night. Girl, I wanna know how this thing get out of my controls. Zip line into your timeline. Hey, that body don't lie. I didn't care for the hype, yeah.
But when I saw you tonight, ooh girl, you know just what you're doing. I'll go 1,000 miles to show you that I'm right for your love. Hey, keep breaking necks when you passing them by. Make sure they know that you taking love in your vibe. Let's be forever tonight. Okej, nu är klockan 18.40 och jag är på väg till min träning, alltså den här vloggen. Jag vill liksom inte lägga ut den här vloggen, men jag känner typ att det är viktigt att göra det ändå, för att så här, ibland ser livet ut så här. Alltså så här, jag sover bort halva dagen, går upp 00:30 typ, vill egentligen bara gå och lägga mig igen, men plockar undan lite kläder och känner mig duktig och sen lägger mig i sängen igen och håller på mobilen i flera timmar tills jag inser att oj, jag har träning. Men jag vet inte, alltså det är svårt när jag liksom inte är van att vara ledig 2 dagar i veckan, och jag vet att så här, okej, jag vill använda den här tiden till att jobba med mina sociala medier. Men hur gör jag det? Om jag inte har en plan. Typ att jag ska filma en hal och redigera den. Då blir mina dagar bara så här konstiga. Så att om det är någon som vet, så hjälp mig. Eller bara som sagt, skriv jättegärna alltså videoförslag eller ja, tankar och idéer om ni har det. Spelar ingen roll om det gäller YouTube, Instagram, TikTok, vad som helst. Men som sagt, nu ska jag på träning. Jag tänker att jag avslutar vloggen här. Ni som är cheerleading-intresserade kan följa mitt cheer-konto på Instagram. Och så kan jag säkert vlogga någon träning. Men inte idag. Så att, tack för att ni har kollat på den här vloggen. Glöm inte att prenumerera. Jag älskar er.